Vi ska se om den håller. Så gör det. Nu får ni sluta på att gulla med varandra. Bra Mattias. Bra, fick ett snitt på händerna. Bra, du fick ett snitt på händerna. Jag fick det. Ja. Ska ni båda tävla på Swordfish eller? Du ska tävla. Ja. Nej, jag ska filma. Ja, just det. In med dig och slåss nu då. Tim, försök att gå med på Mattias, mindre på hans svärd. Gå med på Mattias, mindre på hans svärd. Bra! Akta! Bra då Mattias! Hej! Ja, du är väl värderad. Ja. Då sätter du placera. Ah. Ja, min håller inte så bra ihop egentligen. Min måste behöva säga en skräddare snart. Men varför Alexander?